du som är med i den här matchen? Björn. Björn. Ja, vi är skit lika på något sätt. Jag pratade med Mats innan och undrar. Ja. Björn. Nej, men ni har ju sett matchen också, så det var väl inte... Det var väl inte vår finaste år. Det är det här, då är matchen okej första... Det är lite... kändes som att vi tittar backspegeln. Sätt ut samma matchen mot Jörgen faktiskt. Vi började väl matchen helt okej. Tycker inte de fick fast oss som jag tror att de ville egentligen. Sen tog vi utvisningar. Vi spelar ju bra i boxplay, det gör vi. Men till slut så, alla utvisningar gör ju att Jörgen får ett fint stäm i sitt spel. Så att, även om vi inte släpper in mer än ett mål i box idag så, så tycker jag på något sätt att det blir avgörande. För vi gör över taktpinnen alldeles för lätt till dem. Sen bara gratulerar ett bra hockeylag till en jävligt bra genomförd match. Typ Jörgen var duktig idag. Gav oss inte mycket. Var väldigt tajt på oss. Det är lätt att bara kritisera sina egna spelare när man tar sig 3-0 borta, men tycker de gör det bra. Vi gör det mindre bra. Liksom. Ju tajtare det är, desto mer måste man se fram på det, men det kändes inte riktigt som att vi hade alla med på den båten idag. Sen är det ingen som lägger sig ner och dör frivilligt med meningen, utan det är... Det är så. Det kommer sådana här torskar. Det är inte första kvalserien för mig heller. Jag vet att det är så här. Det är ingen dans på rosor alltid. Men det är en lång serie. Vi får fler chanser att piska Jörgen. Så nästa gång ska vi ta den. Stefan, vad du för kommentarer? Jag tycker som alla de andra matcherna mot Malmö så är det ändå hårda detaljer. Det är en tuff motståndare, tycker vi. Håller oss till gameplan egentligen över hela matchen. Det är nog skönhetsfläckar. Kanske första 10 att vi inte riktigt får trycket vi vill. Men samtidigt vi vet att vi ska bryta ner dem över 60 minuter. Och det tycker jag vi gör. Vi är glada idag. Det är en av 10 matcher. Vi vet att vi ska upp i ringarna snart igen. Så att vi har med oss många bra saker. Lite manfall idag. Några som kommer att kliva om. De som är kvar gör ett hästjobb. Och jag tycker vi vinner. Björn, har du 12 forward som är bättre än Björn Svensson i 5 mot 5? Ja, vi har 13 forward som är sådär. Men du har 12 som är bättre än Björn Svensson? Ja, vi spelar på 13 forward. Använder alla 13. Jag har ingen lust att sitta och ranga honom och bara forward i media. Det kan vi ta face to face på någon i sådana fall. Målvaktsvalet, vad säger du om det inför fredagens match? Det vet du redan. Men det är Pontus som står då, eller? Nej, du vet att jag inte uttalar mig om det. Vad säger du om Rami Rams insats idag? Nej, jag tycker han gör ett bra jobb och bak. De skadorna ni får, Stefan, hur är det med dem? Är det någon? Jag vet inte, jag har fått någon information från medic. Vi ser med på matchen och så tar vi det eftersom. Var du nöjd? Någon annan som har någonting? Jag tackar så mycket.